förtjänad kraft. Det finns över 4000 arter av maskar i Elvendale. Visste du det? Nej. Och vill inte veta heller. Kolla ni eller? Jag jonglerar. Typ med elden. Fantastiskt! Du kan inte ens göra en gnista. Är du ens magisk alls? Du heter Ragana, eller hur? Ignorera dem. De tror att det är coolt att vara elak. Fast det är ju bara korkat. Jag kan hjälpa dig. Jag vill inte skryta, men jag är rätt bra med flammor. Hon kan absolut hjälpa dig, Ragana. Varför tror ni att jag behöver någon hjälp? Låt mig vara! Ingen ska säga åt mig vad jag ska göra. Aldrig mer! Det här var dumt. Jag skulle aldrig ha börjat på skolan. Kom hit, min vän. Vem där? Vem är du? Ragana, mitt barn. Så stark och så vis. Drick från mitt vatten och få ditt äkta pris. Mitt pris? Du är modig och du är tuff. Men allt som du ska leda, denna källa kommer få dig att äntligen sluta lida. De stackars dumma alverna tror att de kan hjälpa mig. De kommer bli galna när de får se det här, eller hur? Varför ska de få se det, Ragana? De märkte inte ens att du försvann. Alla dessa år har de inte brytt sig om dig. Har de inte? Självklart inte. Så varför skulle du dela med dig av din magi? Jag vet inte. Då kanske de gillar mig. Eller blir imponerade. Nej, de skrattar fortfarande åt dig. Visst! Jag behåller kraften för mig själv. De kommer inte kunna mäta sig med mig! Känner ni för att vandra i bergen? Ja, vi gör det! Naida, kommer du? Vi tävlar! Faktiskt så hör jag vatten som skvalpar. Jag vill kolla in det. Jag kommer ikapp er snart. Ni kan inte ta mig! Vem är du? Någon du aldrig trodde skulle bli någonting.